Genom historien har det bara varit ett enda lag i Närke. Ett enda lag i Närke lika populärt som vårat Örebro. Vi har gått igenom tuffa tider, enkla tider, fina tider och jobbiga tider. Där i Örebro. Men i Bern Arena har vi hänt att spela hockey. En bra hockey som kan göra oss att vinna SM-guld. Det är en stad att vinna SM-guld. Och det här laget heter Välkomna till isen, ert Örebro.